En av de värsta köpen jag någonsin har gjort. Jag spenderade 2500 kronor på den här Gorillapodden. För, eller jag fick den på typ så här 2 dagar innan julafton. Vilket är typ, ja men vad kan det vara, typ så här 10 månader sedan. Och den här, kolla in det här bara. Okej, den här ska klara 5 kilo. Okej. Här har vi 4 kilo, okej. Så testar vi, ställer ner på marken. Vi ställer ner stadigt på marken. Så att den verkligen sitter. Eller så mycket som det går att den ska sitta. Jag sätter den här helt rakt så. Och sätter den här vikten. Kolla nu. Den liksom bara... På en halv sekund så börjar den dra ihop. Och den här vikten, den här ska klara 5 kilo. Det här är 4 kilo. Min kamera väger inte 4 kilo. Min kamera kanske väger typ 3 kilo, max 3,5. Och den klarar inte ens av den här kameran. Vilket, när jag skulle filma den här duschscenen, så vad heter det, så föll den ihop. Och det är inte jättekul när 25K-kamera bara faller ner i backen och ja, man vet inte om den har överlevt eller inte. Eller om objektivet har fått en spricka så man behöver investera 8500 kronor igen. Men de har kommit ut med någon ny lineup, Joby. Och den ska också klara 5 kilo. Jag vet fan om den kommer göra det. Men i början kommer den säkert göra det. Men efter typ så här en månad så kommer den bli sämre och sämre. För se på den här. Det är så enkelt att dra den här liksom bara så. Och liksom vem som helst kan göra det här. Och att den är så dålig just nu alltså. Den är fan. Fan. Okej, gameplanen är att vi har kollat, eller jag, Bebbe och Shanis. Vi ska klättra upp i typ en, jag vet inte fan vad det är, men det ser ut som en jävligt stor silo i vilket fall. Skithög, finns en trappa som går runt. Jag har inte varit där och rekat överhuvudtaget eller någonting sånt. Men vi får bara hoppas på det bästa helt enkelt. Och liksom om vi kan komma in, klättra över något staket och komma upp på det här. Men det är liksom sjukt högt och det kommer vara så jävla nice utsikt därifrån. Han har skyddat din identitet. Det gav inte här. Shoutout till min Instagram, Shanis med 4 i. Var med på A-kallarådet. Va? Det är faktum. Okej, vi ser på avstånd nu. Vi har kommit så pass nära. Okej, vi har kommit så pass nära så vi ser nu där borta. Jävlar, den är ganska stor ändå alltså. Den har en spiraltrappa, inte spiraltrappa, men det är en trappa som går runt på utsidan. Så nu, det kanske blir som criminal activity. Jag vet inte, fan. Vi kanske behöver bryta oss in. Nej, men typ hoppa över något saker. Men vi ska in här. Vi ska gå runt. Okej, nu ska vi försöka komma upp på den här stora jävla grejen. Den är helt jävla sjukt stor. Och vi byter till actionkameran. Jag har inga fjär. Jag har inga fjär. Nej,
Vi kan gå vidare så här. Va? Oh, jävlar. Jag kan inte alls. Dille. Skibbidippa! Jag såg what the fuck. Det är så jävla stort här alltså. Du, alltså man ser inte nästan på kameran alltså. Eller man ser inte. Det är så sjukt. Coolt, alltså det är så sjukt, alltså vad kan diametern vara mellan vägg till vägg? Ja. Typ så här 40 meter, minst 50 meter. Det är skitstort alltså. Speciellt när man kollar upp, då ser man hur stort det är. Och det här är med full wide angle, alltså jag har objektivet fullt utzoomat när jag gör det här. Och jag får inte ens med hela alltet. För att det är så sjukt stort. Om du bara står och kollar rakt upp. Så du kan inte se allting på samma gång liksom. Alla väggar på samma gång. Det är så pass stort liksom. Ja, oh, vi har fan kommit på taket alltså. Okej, okay, men vi ska gå ut. Så jag har bara liksom, hur jag hittade det här var att jag har haft jumpalektion liksom. En bit härifrån så ser man det här extremt höga. Vad kan det vara, typ 50 meter upp? Och jag överdriver inte nu, 50 meter kan det vara. Kolla här liksom. Det är alltså, jag bara såg det här från min liksom idrottslektion och bara visste att bara jag måste dra hit. Oh, jävlar. Är det va? Ja. Kör. Jävlar vad högt. Ja. Ja. Nej. Okej, så nu är vi här uppe och vi alla är lite där om benen, tror jag eller ej, för att vi är bergsklättrare. Men det här är legit, alltså vad skulle vi gissa på, typ 40 meter ner, alltså jag skämtar inte. Det är så jävligt svårt att liksom att visa på kameran hur långt ner det faktiskt är. För det ser så mycket längre ut i verkligheten än vad det är liksom på kameran. Alltså, vilket fall, förra veckan glömde jag sätta stickern på hustaket som jag var på, som en av er hade tipsat om. Så nu ska jag sätta sticken här. Bebbe, sätt den bakom dig där, på den där. Här? Ja, exakt. Okej.
till det hålet där. Fuck. Hej, Johannes. Oj, yes. Jävlar, vad nice. Vänta. Okej, men jag, okay, återigen, jag vill inte att någon kommer hit bara för att de har sett på den här videon kommit hit. Det är sketchy som fan. Om du ramlar så är du helt körd. Ja, fuck det. Det är alltså, fan alltså. Det är så jävla, såhär, inga väggar typ. Alltså, det är... Nej. Okej, okay, grejen är att den bakom oss, eller den där silon som är färdigbyggd, den här är inte färdigbyggd. Alltså. Den, vad heter det? Det var så här på trappan, det var, de hade satt typ så här så att man inte kunde klättra upp. Så det var därför vi inte kunde komma upp på den, för den är ännu högre. Det är vi, fan, sjukt, vad kan det vara typ så här? 30 meter mer? 25 meter mer? Alltså. Någonting sånt är den liksom. Högre. Oh. Jävlar. Shit. Alltså. Det tar jättelång tid för den att komma ner. Nej, alltså det här. Nu, vi såg det här härifrån. Det är typ så här en det fabrik där nere vid vattnet. Jag såg inte du, Chanis. Jo, jag såg den. Såg du? Ja. Okej. Okej. Okay. I vilket fall, vi tänkte gå och utforska den nu också. Två igen. Fan vad nice. Vilket fönster? Vilket fönster? Jag ser till vilket fönster, Chanis. Det är som ett tent. Precis vid tomten, det röda. Okej, okay. Är det någon som står där? Ja, det är någon som står där och filmar. Ja, det är någon som filmar. Okej, okay, fuck nu hörni, det är någon som står och filmar. Ja, vi sticker till trunnen. Det är någon som det är någon som står och filmar. Okej, det är så bråttom har vi inte hörni. Okej, okay, i vilket fall, det var någon som filmade i fönstret. Så vi skippar den där nere. Så får vi ta det någon annan. Men vad fan, jävla pussis, alltså vad fan springer. Åh, här ligger en mandarin. Åh, någon har ätit mandarin. Det filmar. Ah, fuck off. Okej, bye. Turn me around, my soul. Turn me around, my soul. Whiskey sour in your glass. Don't want you any less. Ribbon beaten by your teeth. Ni kollar på den här underbara fina vloggen. Och jag vill bara säga, alla ni som kommer nya, jag blir så jävla glad. Jag har min live account här på skärmen hela tiden, 24/7 där. Så jag ser varenda en som kommer och liksom det bara växer sig mer och mer och jag blir så jävla glad. Så om du inte prenumererar, prenumerera, följ mig på mina sociala medier, länk i beskrivningen. Så fan, ni har det bäst tills nästa vecka. Ha det bäst. Vi ses. Puss och kram. Johannes, vad gör du? Oj, what the fuck?